Sådär, ja. Staffan! Va? Staffan, är du där? Ja. Du vill ingenting idag? Nej, ingenting. Ingen liten sak du vill visa eller sådär inte? Nej, jag är förkyld. Ja, hör du det. Det är likadant här. Ja. Men jag menar, jag skulle bara vilja säga det att om du har dina vägar förbi garaget så då vet du att du kan alltid trycka på knappen. Jo, och jag vet det, men jag har inga ärende, vet du. Och dessutom så har jag tryckt färdigt på den där knappen. Ja, du har tryckt färdigt. Ja, jag har tryckt färdigt. Då får jag väl trycka själv då. Men vad i... Vad i allsi dagar har du släpat in i köket? Va? Det var det hemskaste jag... Vad har du gjort av köksbordet då? Ja... Det har naturligtvis gjort kaffe med av. Vad ska vi äta nu då? Ska vi äta upp i Nordpolen eller... Var ska vi... Är det snyggt? Ja, men det är typiskt dig alltså. Du ska alltid överdriva. Snyggt! Jag har byggt en natt. Ja, men i en här stor... Var det nödvändigt att ta till sig det stort? 2,3 meter. Ja, men jag menar... om du nu ska bygga... Den där jordgloben som är där, va? Den räckte inte den. Du ska alltid överdriva. Du ska alltid ta till så stort, va? Snart så börjar väl skaffa en moraklocka som Albasur, va? Jag vill bara vara lite tydlig. Så att det är lättare att förstå vad jag säger. Tydligare än så här kan man knappast vara. Jag menar hela kök. Så här, va? Atlanten. Har du dåligt i magen, Staffan? Jag tyckte bubbla. Nej. Det är någonting annat. Det är inte jag. Men, ja. Jag tänkte så här, vet du, Benke. Att när jag ändå skulle koka lingonsylt, då var det lika bra att jag gjorde en riktig jordglob. Koka det. Vad har lingonsylten att göra med jordgloben alltså? Vad bra att du frågar, jag trodde aldrig du skulle göra det. Ja. Kom, ska jag visa dig, jag håller på att koka här. Det ska vara du som först och... Men det var det hemskaste jag hade. Alltså, dra in en sån där stor... Är du för förkyld för att känna lukten? Här känner du... Här känner lingonlukten. Ja. Jag har dålig lukt normalt och nu känner jag ingenting. Det gör inget att förkyla. Jag har haft polyper, vet du. När man har dragit dem några gånger så får man lite dålig lukt. Jaha. Men... Då kan jag berätta för att det luktar väldigt gott. Ja, ja. Jag kan faktiskt lukta det. Men jag sitter och tittar på lingos. Nej, ja. Nu, typ. Vänta nu, Benke. Ja. Jag pratade igår med dig, va? Om det här med att Sverige hade vandrat. Ja, just det. Och hade varit vid ekvator för 10 miljoner år. Du trodde mig inte, va? Ja, men det du berättar, Staffan. Ja, du berättar och du säger. Vad ska jag tro? Vad jämt ska jag tro? Ja, men jag sa det. Om inte du hade avbryter mig då igår som du gjorde när jag skulle visa hur du kunde skjuta och sådär. Ja, då hade jag ju hunnit göra det här igår. Det var bra. Ja, det var bra. Men sen, nu fick jag tid på mig att bygga den där. Ja, men då är det avloppsledningen. Det är någonting som bubblar sig. Ja, det måste vara... Då är det fel på avlopps... Ja, eller så är grannen, ser du. Ja. Men du, Benke, titta här nu för att se. Nu, idén är alltså att vi säger att det här... Är lingonsylt, ja. Det har du sagt flera gånger. Men istället för lingonsylt så säger vi att det här är jorden för länge sedan, va? Här är jorden för länge sedan. Eller vi kan också säga att det är jorden där det är ett vulkaniskt område. Jorden, va? Ja. Ser du här? Ja. Ja. Och det är så här som det har gått till då, det här som jag pratade om, att kontinenterna har flyttat på sig, Sverige har flyttat på sig. Du ser här, nu kommer det varma rörelser från jordens inre upp till ytan. Ser du det? Ja. Och så trycker det på. Trycker det på åt sidan nu, ser du. Skjuter åt sidan och så lägger det av sig, titta. Lägger upp så där och så lägger det av sig uppe på skorpan här, va? Det var finurligt, Staffan. Det här är ju som, nästan som det var i verkligheten då för
hemskt länge sedan. Ja, just precis. Precis på det här sättet. Jag tänkte ju säga, det märks att du är sjuk, men det här var ju inte sjukt, det här var ju fiffigt. Ja. Och du ser att det som kommer upp inifrån, ifrån jordens inre eller inifrån ja, bubblar liksom, ja, det bubblar. Är det lava som bubblar upp det, eller? Ja, det är, så här, det är lava och heta ämnen från det inre. Och så rinner det som över kanten på kontinenten, så lägger det så här och så stelnar det så småningom. Va? Vilket syltkok det har varit för många miljoner år sedan. Jajamän. Du vet, och det var därför som jag gjorde den här stora globen. Va? Det var just för att kunna visa så det bubblar upp konsekvenserna av det här stora syltkoket ute i jorden. Och vad menar du då konsekvenser? Ja, vad som har hänt alltså. Jaha, hur jorden har bildats liksom. Ja, och hur det sen har rört sig på jorden. Just det att Sverige har flyttat på sig, va? Så det här hela det här som vi gör hemma hos alltså. Med baltiska områdena kring oss också. Finland och Norge och Sverige och Kolahalvön och där sega folkslaget bor, vet du. Ja, just det. Vi allihop, va? Vi har flyttat oss. Tjeckoslovakien. Vinterbadarna bor. Tjeckoslovakien. Ja. Men alltså det har stenat till det där då, så har det bildats olika, menar jag, har bildats land och sådär. Ja, det har blivit och nya land, va? Det har blivit nya, det har kommit upp och blivit till exempel nya havsbottnar på en del ställen. Mycket av det här sker ju under havet, som inte vi ser, va? Men på en del ställen kan vi se det. Mm, ja, men hör du, och det menar jag, det har liksom... Ja, då har jag gjort den där för att visa det. Det är tydligare, va? Det är ju inte klokt. Nej. Hur har du burit åt för att få det in i köket? Nej, men det så här gör man ju likadant när man gör ett skepp i en flaska. Ja, men man bygger inifrån. Ja, och var har du flaskan då? Ja, den är inuti. Jag förstår det. Ja. Ja, men... Ska jag visa dig några intressanta saker? Ja. Jag får bara säga ett ord. Platektonik. Platektonik? Ja. Ja, det låter som som latinska ordet med fotsvett. Platektonik. Det är det allra senaste inom vetenskapen om, inom geologin, det som har med bergarter och jordens rörelser att göra. Jaha. Ska jag berätta för? Ska vi gå och titta? Ska vi visa hur det fungerar? Ja, i första hand alltså denna jordglob. Jag begriper inte hur du har gjort alltså. Det är alltså egentligen bygger det på en tanke att det heter plattektonik. Ja, plattektonik. Ja, just det. Och han som var först med det här, han var tysk och hette Wegener. Ja. Och han kom med den här teorin som man säger. Att, det är bara en teori liksom. Ja, då var det, han kunde inte bevisa det så noga. Men han var först med att påstå det. Att de här stora kontinenterna, som här är Afrika, va? Ja. Hade suttit ihop till exempel med Sydamerika. Här nere, va? Ja, här har vi Brasil. Ja. Så om du tittar där på Brasilien. Vi har ingen strömming, men vi har en helt bra sil. Ja, just det. Du ser här, norra Latinamerika, Sydamerika. Och så kollar du liksom ihop här. Ser du? Det skulle passa in, va? Och se. Jag har det sett. Har det sett? Ser du, va? Den här snutten här. Skulle gå in här, till exempel. Ja, men stämde verkligen riktigt? Ja, där stämmer det. Ja, det skulle stämma på andra ställen också, om man kollar. Om man körde ihop här till exempel skulle det också stämma. Och Grönland skulle sitta ihop med det andra här nere. Jaha. Från allra, alltså för 250 miljoner år sedan. Ja. Då var alltihop en superkontinent. Pangea hette den. De kallar den för Pangea. Allt land har suttit ihop. Ja visst. Och så var det runt det var ett jättehav. Och så var det, kan man säga, ett mindre hav som gick in som en kyl i det här. Så när teorin då säger att det sa bara pang och så for det isär. Ja, fast det tog lång tid. Det började röra på sig. Och då har man kommit fram till det att det egentligen består av 12 plattor. Platttektonik, va? Aj, aj, aj. 12 plattor över hela jorden som rör sig och som kontinenterna sitter fast på. Jaha. Ja, visst. Så om du kollar runt till exempel, här har vi då Sydatlanten, va? Ja. Där går en gräns, en platta här. Men och så har du en platta här borta. Har du Stilla havet. Men har du fått med... Hawaii har ägnat.
Och här borta har jag... Welcome to Hawaii and Honolulu. Himalaya har jag här. Där går en platta, här har vi afrikanska plattan. Vad bra att du fick med Hawaii. Europeiska plattan. Alltså, där har vi Italien och Stöven, ja. Och där har vi Sweden. Gamla Sweden här uppe. Ja, just det. Va? Ja. Men du, hur har det... Och alltihop det här då som... Då satt det ihop, alltihopa. Sen började röra på sig isär. Då gick det isär åt olika håll och det höll ju på jättelänge. Så men det här till exempel, det har suttit ihop. Det har suttit ihop. Och det ser man ju nästan här. Ja. Ja visst, och det finns skarvar. Alla skarvar är inte så tydliga som mellan Afrika och Sydamerika. Att man ser det ovanför havsytan. Många skarvar är under havsytan. Men om man mäter och ser hur det ser ut under havet där och under havet där, så ser man att det där har suttit ihop. Va? Kan man göra, alltså man har gjort med havsmätningar? Just det. Om man då tittar till exempel, om vi tittar på det här havet här borta. Ja, kan hjälpa dig. Nej, jag ska bara hit. Hit. Att det kan rulla, Staffan. Det här. Ja, men jorden snurrar ju kring sin egen axel. Jag trodde inte att du var så praktisk. Ja, men jag är det. Jag jobbar hela natten och lite grann i morse. Ja, men då har du haft hjälp lite också. Ja, lite hjälp. Här, det här är ju Sydatlanten, Kanarieöarna, va? Här har man då mätt... Här har jag varit, Gran Canaria. Ja. Och Lanzarote, och, nej, vad heter det, Teneriffa. Och... Ja. Men här, det var inte riktigt det jag skulle prata om. Nej. Men här i Sydatlanten har man då tagit prover och mätt hur... Man kan numera väldigt noggrant mäta hur gammalt berget är, bergarten är. Va? Då har man mätt här på botten. Och då har man kunnat upptäcka det. Mitt i här så är det mycket yngre. Ja, hur kan mycket man säga yngre. Att det är yngre då? Är det för att det är djupare? Det är yngre, det är yngre bergarter. Jaha. Det är yngre bergarter, vet du. Och det är äldre utåt kanterna. Alltså har det bildats nytt i mitten. Och det har bildats därför att det har åkt isär, va? Aha. Det har åkt isär och har kommit upp, precis som i lingonsylten där, så har det kommit upp från jordens inre. Isbrickan där när det har gått isär. Och så har det stelnat och blivit nytt. Aha. Så att här har vi till exempel det man kallar för mittatlantiska ryggen går hit upp. Rätt genom Island. Ja, just det. Det är därför det är så mycket heta källor och sånt där. Då. Och vulkaner. Ja. Jag vet, de fick ju vet, den här ön som bildades för 20-25 år sedan. Och den hette... Surtsey. Surtsey, ja. Surtsey. Den ligger... Nej, och, ja, för 1973 hade man ju vet, vulkanutbrottet på Hemsöja, eller vad det heter. Ja. En av Västmanöarna där, va? Ja. Det här ligger precis på skarven då, mellan två plattor. Va? Aha. Hela den här. Aha. Och just, man har kommit på det att just i skarven mellan två plattor, där har man den här vulkaniska aktiviteten och jordbävningar. När en platta trängs mot en annan och åker över eller pressas under. Va? San Francisco, den lär ligga illa till. Det, ja visst, det ligger illa till. Jag kan hjälpa dig. Det är bra. Kör hårt. Här har vi. Nej. Här har vi Kalifornien, va? Ja. Här har vi Mexiko. California, here I come. Här hade de ju en svår jordbävning för ett par år sedan. Ja. Och det beror på att just här utanför går skarven mellan två plattor. Så att här till exempel Los Angeles och San Francisco, där handlar det inte om det ska bli någon mer jordbävning, utan nej, det blir det. Så att, Det tar mellan 50-100 år. Så är det en ny jordbävning. Men det är ju tur att de liksom kan förutsäga. De håller väl koll på hur det rör sig. Ja, man försöker ju mäta. Numera kan man mycket bättre mäta vad som händer här nere. Och här nere till exempel. Här är ju så här besvärligt ställe också. Utanför Peru och Chile. Jaha. Är det... Här är en platta då som kommer fram emot den här sydamerikanska plattan. Och trängs ihop. Ja. Så här är också mycket jordbävningar. Ja. Mycket jordbävningar just i den här kanten. Mm. Så det är besvärligt, va? Just hur du kan röra sig. Och det är också så att i de här skarvarna mellan plattor, där blir havet djupare ofta. Också bevis för att det stämmer. Här utanför är det djupt. Och till exempel... Ja, man har ju mätat någonstans. Här borta har vi. Här. Bort i Stilla havet någonstans. Det där. Har du varit på Hawaii någon gång? Det här är ett litet undantag förresten, Hawaii. Ja. Det här är ju en jättelik platta, va? Ja, det Stilla havsplattan alltså. Ja, Stilla havet. Ja. Och här, skarvarna, för den ligger ju långt här ute. Ja. Men här har du ju vulkaner, det är en jättestor.
Så då har de eget hål rätt ute. Men det var... däremot väldigt vanligt som här borta. Här har vi Japan. Mm. Och nu, här ute har vi då någonstans den här Marianergraven. Jaha. Som jag tror är djupaste havssänkan, är drygt 10 000 meter djup. Och det är också just i skarven mellan två plattor. Det finns en filippinsk platta här till exempel. Och Stilla havsplatta. Men du, det här med olja och gas, där är det mellan plattorna? Bildas det någon... Nej, det är inte på de här ställena, utan det bildas under andra typer av bergskedjor i fickor. Alltså det gamla, egentligen organismer som... växtdelar då, som just liksom... Som sen bryts ner med hjälp av mikroorganismer och hamnar i fickor under har det blivit olja och gas. Till exempel, det är så det bildas där uppe under... Ja, vet man vet att vi... I Nordsjön, va? Och det ska jag berätta. Det här är intressant. Du ser, där uppe har du våra fjäll. Ja. Skandinaviska berget. Ja, just det. Man kallar även kalnoiderna där uppe. Kalnoiderna? Ja. Kebnekaise menar du? Nej, det sitter ihop. Yes. Då har man kollat, man har gjort mycket undersökningar här på de här fjällen mellan Sverige och Norge. Hur de bildar de ser ut, va? Det visar sig att från väster alltså, från det hållet, om du tittar, från Norge, va? Så är det byggt upp ungefär som, tänk tegelpannor som man lägger på varandra. Så har det vuxit på det här viset och blivit fjäll. Och det här blir då en 6 kilometer djupt ungefär. Aha. Och under det här är det då sådana här sedimentlager där det kan finnas olja och gas. Ja. Men de här skikten som man har byggt upp, som våra fjäll är uppbyggda av, precis likadant är det uppbyggt här borta. Men det gick lätt den här. Här. Vet du vad det här heter? Det här är i Nordamerika, heter Appalacherna. Och där menar du att det är likadant i tegelskiktet uppbyggt? Så och det... lika tjockt och likadant under. Så då drar man den slutsatsen att det liksom har hängt ihop? Jajamän. Den bergskedjan och våran där har suttit ihop. Ja, det. Ja. Och därför till exempel, om du ser det här som jag visade igår, va? Så korallerna här, va? Ja. Som var från Gotland. Ja. Precis likadana. Just det, men du börjar faktiskt tro på vad du säger, Gosse. Precis likadana finns dels där, borta. Vet du vad det heter? Ja, det är i Kuba. Ja, Karibiska havet, Karibien, va? Dels där och dels här borta. Bortanför, fortsätt en bit till, förbi Afrika. Ja, Australia. Ja. Där nere har vi det. Här. Ja. Stora barriärrevet. Det syns inte där nere, men det ligger här öster om Australien. Du har fått med Australien. Ja, visst. Stora barriärrevet. Och det stora barriärrevet och i Karibiska havet och på Gotland. Och Gotland, samma stenar. Ja. Ja, det verkar otroligt. Så de liksom har bytt plats, de är jämna mellanrum. Det har åkt isär. Ja. Det bevisar att det här är ju nämligen såna djur- och växtdelar som växer där det är varmt. Ja. Där det är alltså det klimat som är vid ekvatorn. Alltså har vi funnits där, va? Ja, men du, du sa att jag åkte isär. Men jag menar bergskedjan då, det måste väl ha tryckts ihop det, så det har blivit... Hur har det gått till? Ja, de har tryckts ihop. Ja, men du sa att det har gått isär. Ja, men om det går isär på ett ställe så måste det tryckas ihop någon annanstans. Som, ja, du menar på det sättet så... Känner du igen dem här? Ja, Himalaya. Himalaya är det här, va? Då har det rört sig... åt det hållet, den här kontinenten, och så har du mött den där, va? Och då har det väckat ihop sig precis som du styr ihop en duk eller matta eller vad som helst, va? Så har det styrts ihop. Alla det här var bra. Och det här, Benke, det har inte slutat röra sig än. Menar du att det fortfarande rör sig? Jajamän. Nej. Jo. Det rör sig till exempel, det kan jag berätta för dig, här borta, mellan Europa, här och Nordamerika. Här åker isär med, kring 2 centimeter om året. 2 centimeter om? Jajamän. Det betyder att om 50 miljoner år, alltså ett sånt där block som jag visar, om 50 miljoner år, då
kommer att vara 100 mil längre mellan Europa och Nordamerika. 50 miljoner år, då vet varken du eller jag hur många mil det är. Men om rörelserna fortsätter som nu, va? Matematiskt sett. Så här borta, här, Afrika går isär lite grann ditåt samtidigt som Sydamerika går ditåt. Det åker isär en bit. Det här rör sig lite grann så där. Och den stora grejen, vet du vad det är? Jo, det är att Australien som ligger där nere, om 50 miljoner år kommer Australien att vara 200 mil längre norrut och vara på väg att krocka med den här asiatiska kontinenten. Och på vårt lilla land där uppe, till exempel. Ja, jag är ju väldigt intresserad hur det går för gamla Sverige. Ja, då kan jag berätta för dig att vi är på väg norrut. Nej. Nordost. Mot kylan och eländet. Ja, till exempel Lund som ligger nere i Skåne. Ja. Det kommer att ligga Skåne antagligen fortfarande, men det kommer Lund att ligga där uppe, där Uppsala är nu. Umeå då? Umeå kommer att ligga, jag tror jag, långt upp i Tornedalen. Luleå kommer att ligga vid Nordkap. Mm. Ja, men 50 miljoner år, det är... Det är länge dit. Det är några år som sagt går dit. Ja, men det var intressant. Och en tidig jordglob. Ja, och jag ville gärna satsa lite stort, vet du. Men fortfarande så tror jag... Antingen är det... Det måste vara av grannens avlopp, eller? Nej, nej, nej. Det där menar du. Puttrande. Nej. Det är jag som har riggat en grej i köket. Ja, det är en het källa. En het källa? En het källa. Ja, den finns ju på Island. Ja, men jag har en i köket också. Ska jag se? Ja. Ja, det skulle vara intressant. Ja. Men, het källa. Ja, ja. Lingonsylten, den var ju... Det var ju lingonsylt och heta källor här då. Just det. Vad menar du att det här är heta källan, den här? Ja, det där nere. Ja. Här uppe har vi själva badkaret, kan vi säga. Ja, som finns på Island och sådana här. Ja, Island är vanligast. Och så kommer det från underjorden. Och där värms det ju upp, för det är varmt inne i jorden, va? Och då har du vatten som värms upp. Och då bildas ju ånga. Ja. Men ångan är ju instängd, för det är vatten i vägen. Och då är det jättetrångt här, va? Och så kommer då ånga vill ju ut. Och då knuffar den på vatten. Och det är därför att det är så smalt. Om det bor så här brett, då vart det ju inte tryck. Men det är nej, ju inte bara, samma tryck. Nej, det är bara som små rör. Som och sen när det kommer upp här, då kyls det ju av. Eller hur? Och då sugs det ner igen. Men det kunde man få se på en sån där liten knäpp till då, kanske. Va? Ja, då, den går med vissa tidsintervaller. Jag tror den här är till exempel en 2 minuters hetkälla. Jag tror att det är någonting sånt där. Ja, men så det här kommer en liten sån här liten som far upp. Titta! Nu var det sån där eruption, va? Ja. Nu var det en eruption. Och så sen då kommer nu lättar det på trycket. Ja, varför det då? Jo, det är för att det kommer kallt. Ja, vattenånga släpps ut. Kallvatten, och titta. Nu åkte kallvattnet ner. Ja. Och så bildas en ny vattenånga som vill ut. Så kommer den igen på ett par minuter. Ja. Var det intressant? Ja, det var jätteintressant. Det ska man kunna göra någonting med, vet du. Alltså man ska kunna göra med av det. Ja. Men du! Ja? Jag ska visa dig en sak. Ja? Du vet att jag är ju lite kemiskt intresserad. Ja? Därför har jag tänkt att visa dig en sån konstgjord vulkan. Du var snabbare lite, för jag måste ta hand om lingosylten snart. Var ska jag sitta? Ja, sätt dig på puffen där. På puffen? Ja. Då ska du se på en puff. Ja. Nej, men du vet, vulkaner som finns ju lite grann överallt, vet du. Ja. Det ska man se hur jag... Jag höll på att göra experiment och tänkte, det här ser ju precis ut som ett vulkanutbrott. Jag har ett pulver här, vet du. Nu avslöjar jag inte vad det här är för pulver, för det här kan du inte köpa i närmaste... närbutik inte, utan det här det här måste man säljs bara till sådana som jag som vet hur man ska handha det. Men du menar väl inte att det där skulle vara sånt som finns i jordens innandöme? Nej, men det verkar likadant, ska du väl se. När jag... Så det ska se ut som ett vulkanutbrott? Ja, nu lägger jag så här. Det här kan man säga... Ja, vi kan... Det är utanför Island, säger du? Ja, eller Etna på Sicilien. Ja. Det är ju också en sån här vulkan som brukar vara lite orolig ibland. Och så då, vet du, en vacker dag, så kommer det. Då bär det igenom ytan. Då bär det igenom, och så sen... Men kolla alla. Va?
Det ser nu sprutar. Ser det inte naturligt ut? Riktigt askmoln. Ja. Sicilien love story. Och kolla. Ser det vad lavan? Titta. Nu sprutar det. Vi ser det naturligt ut. Mycket. Jag vet att såna här moln som går upp från en sån här kan bli uppåt 9 kilometer hög, vet du. Ja. Det vart ju inte den här, det var väl det. Ja. Men det ser jag, va? Titta hur det sprutar. Det var jättetjusigt. Ja. Visst är det. Ser du? Nu. Det är väldigt vad dina experiment skräpar ner jämfört med mina till exempel. Ja, men jag håller ju till i garaget i vanliga fall. Det här var bara för att jag skulle visa det. Jag kom på det just nu när du talar om heta källor och eruptioner. Det här är ju också... Var det inte bara häromdagen som du sköt sönder en blomkruka just här? Så det spred sig jord över alltihopa. Jo, men det var ju också bara... Vet du, men jag ska städa upp. Det ska jag göra. Så du ska städa upp det här? Ja, du kan väl städa upp det här? Ja, visst. Ja, jag tar rätt på den här om du tar rätt på jordgloben då. Ja, då tar jag rätt på det här. Då tar jag rätt på det här och du får ta rätt på jordgloben. Ja, då tar jag rätt på den sen. Men jag tar rätt på lingosylten först. Ja. Ja, det är inte riktigt klart. Det kanske varit lite vulkaniserad lingosylt. Men det gör väl ingenting. Va? Ja. Nej, det gjorde ingenting. Det är ändå bara du som ska ha den. Jag äter rårörd, jag vet du. Ja. Den är snart klar den där. Det är några grejer, Benke, som faktiskt jag har fuskat lite grann. Men här måste jag erkänna. Och kolla här för att se på Atlasbergen till exempel som jag har här. Ute i Saharas öken. Vet du förresten att i Saharas öken finns det spår efter is? Nej. Jo, Afrika. Så att Sahara, det har legat liksom... Ja, det har legat... Kallare till då. Det har legat nere vid Sydpolen. Ditåt. Afrika och Sydamerika och Indien. Jag förstår, jag tänkte säga det här har ju fuskat med, för jag menar det här bergen måste ju vara mycket högre än de sådana här små fnuttar. Nej, de är för höga. Alltså jämfört med jorden, om det skulle vara proportionellt rätt, då skulle ju till exempel här borta Himalaya, va? Skulle bara vara ett par millimeter. För det skulle stämma i förhållande till oceanerna och till kontinenterna. Va? Men då skulle det se världens så högsta berg då? Ja, 8848 meter vad det är. Ja. Det ligger, ja men du vet att ändå. Är det bara ett par millimeter jämfört med om jorden är så här. Ja. Och så har jag ju fuskar bort, vet du, du ser ju här, om du tittar utanför Västerbotten där uppe, om du kan se det. Oh. Så ser, du har, jag har med Öland och Gotland, jag har med Åland. Har med, Åland har du med, Öland och Gotland, ja. Men jag har inte med Holmön. Nej. Ser du? Ja, just det. För att skulle jag ha med den så skulle jag vara tvungen att ha med miljoner öar, och det skulle jag inte ha hunnit till. Nej, då har du fått tag till en natt till. Ja. Så att därför är det ju lite fuskig. Alla sjöar har ju inte jag med. Jag förlåter det, Staffan. Tar du bara ut den här nu från köket så vi får precis bordet på rätt plats och det, så var det här väldigt fint. Ja. Nu förstår jag precis det här. Jag,